Ja, Herr Dessi, a kommen von Bulgarien. Komme von ein Ha! Land von so einem Lohn, Lohn. Härifrån. Also, varför kan inte jag ändra hennes dialekt? Och helt plötsligt så börjar jag prata ren svenska. Inga blottar i podden. What the church is all about. Because this made it a one on... Inbrott. Ska Desi få säga något roligt? Eller ska jag bara... Vad ska jag säga? Roligt ju. Jag är inte roligt ju. Jag tycker såhär, jag kommer från Bulgarien. Var kommer du ifrån, Desi? Jag kommer från Bulgarien. Och jag är jättesexy. Jag tar det, sen berättar du vad vi pratar. Yes, jag tar det. Alltså. Hej och välkommen till Lesbaland podd. Ikväll med er, ingen annan än jag, Blondie. Jag, Trin. Och en hemlig gäst. Ja. Jag är inte van med hörlurar, okej? Okay? Ja, jag vet. Det tar en stund. Nu måste du vara professionell här. Vadå? Är inte alltid det. Ja, men det är såhär, for real nu. Okej då. Okej då. Tack då. Ja, det är... Jag har fortfarande ont överallt. Jag ser fortfarande ut som en leopard. Livet rullar på. Ja, det är bra. Ja, det är ju verkligen det liksom. Kan du visa dig för kameran? För er som undrar vilken kamera så får ni gå in på vår YouTube-kanal. Så kan ni få se behind the scenes. Så kvällens tema blir... Vad bör man avslöja redan vid första dejten? Mm. Det vill säga, när man börjar träffa någon ny, vilka saker borde man vara ärlig om redan tidigt in i dejtandet? Typ första, andra dejten där. Alltså, vilka saker är sådana som skulle kunna vara dealbreakers för många? Jag tror jag gillar verkligen det här temat. Ja. Jag tror det kommer bli mycket mer intressant än när vem är kvällens gäst. Hej, jag heter Desi. Och jag är kvällens gäst. Hej på dig! Fan vad formal du var! Det var väldigt seriöst. Ja, vi har 10 punkter ikväll. Yes! Som vi anter. Vi tar första punkten. Nu är det Trin som styr det här. Och det är jätteobehagligt för mig fortfarande. Jag är passagerare i min egen båt. Om du var på dejt, Desi. Du gillar tjejen. Du identifierar dig som lesbisk. Ja, jag är lesbisk. Du skulle inte kunna tänka dig suck a dick. Nej, inte alls. Inte alls. Absolut inte. Så min fråga är om du var på en dejt, du tyckte om personen. Ja. Hur viktigt är det för dig att den personen kommer fram och säger att jag är transsexuell? Ja, det är ganska viktigt för mig. Därför det, du vill ju jättegärna, eftersom ja, det är korrigering. Men för mig det är viktigt att man är ärlig först och främst. Men den personen blir ju en, eller är en kvinna innerst inne och ändrar ändå sitt kön. Ja. Så liksom tekniskt sett så är det ju en kvinna. Jo, men ändå, efter korrigeringen, då blir det inte typ, eller till exempel... Jo, för om det är född som en man, fast känner sig kvinna, och den blir en kvinna, så frågan är hur viktigt är det att den är född som kvinna från början? För mig det är inte så här, det är inte så viktigt att om man är född kille eller kvinna eller tjej eller så här. För mig är det viktigt att jag blir attraherad av den personen. Om jag dejtar den personen så vill jag jättegärna se dem som lika värd som alla andra. Mm. Men för mig det kommer ju inte dejta den personen eller att det ska finnas någonting fram. Mm. Så är det. Jag tycker så. Du började på ett håll och avslutade på ett annat håll. Jag hänger inte med. Okej, okay, så för att klargöra. Tycker du att om du går på dejt, tycker du att personen måste berätta? Ja, det tycker jag. Skulle du sluta träffa personen? Ja, verkligen.
Jag kommer bli trevligt på dejten, men jag kommer inte fortsätta. Bör man berätta det då ifall man har varit gift innan? Eller är fortfarande gift? Ja, blonde, ja. Det svarar vi, börjar med den. Jag kan säga så här. Beror på. Jag skulle inte berätta, eller jag tror jag har berättat många gånger på första dejten. Beror på hur avslappnad jag är. Så här är det. Jag är gift med en man. Jag har varit gift med en man i 1.5-2 decades ago. Alltså typ, och fortfarande är gift. Vi separerades. Vi är separerade sedan typ 15 år plus tillbaka. Grejen är den att det är väldigt, väldigt komplicerat. Och just därför så jag har inte träffat min man, om man säger så. Säkert på 15 år mer. Så att för mig, jag tycker inte det är viktigt att berätta kanske första dejten, för att jag vill inte bli dömd eller att personen inte tror på mig hur storyn ligger till för att personen faktiskt ger mig en chans att lära känna mig. För att min, det är inte så att jag är gift och har min man hemma och jag sneak around. Nej, nej. Eller min man är ju hemma hos sig i ett helt annat land. Med sin fru och barn. Så att jag personligen, men jag tycker definitivt om man kanske bor med sin man. Ska man berätta. Alltså jag kan, jag berättar ju oftast bara om jag har varit gift med man. Jag står ju för att jag har varit gift med man. Jag, och sen kanske varför jag gifte mig eller hur det kommer sig att jag gifte mig. Jag tar inte det första dejten, utan jag säger så här: jag har varit gift, du vet, eller är gift då. Men det beror på också hur bekväm man är. Men andra dejten definitivt. Men det är ändå väldigt liksom... Absolut, det är viktigt. Ja, annars så kommer flatorna att berätta direkt åt mig. Det är jättemånga flator som har gått till mina. Det var, du vet att hon är fortfarande djup med mig. Man bara, kan du ens hela storyn eller bara har du hört det någonstans? Ja, för mig... Jag har haft sådana förhållande förut som tjejen var gift. Och jag har fortfarande en sån... som är gift. Du är en av de flatorna som aldrig lär sig. Nej. Nej, tyvärr. I första varianten... Vänta! Och går det samma håll? Cupid people that learn. Nej, men i första tjej som jag har haft, hon bodde med sin pojkvän. Nu jag har ju gradering på grejer och saker, så nu hon är gift. Så hon bor ju med hennes man. Men... Fast vänta nu, graderingen var att din första tjej hade pojkvän. Ja, nu är det... Jag var gift men aldrig bodde med min pojkvän. Men nu, den tredje, bor med sin man. Ja, exakt. Så, ja, jag tycker... Eller bara giva henne som så fattar. För mig är det viktigt att på första dejten hon berättar ja, om hon är gift eller inte. Det är en annan sak om man känner sig bekvämt eller inte. Hade vi ganska bra diskussion och vi sagt, eller hon har sagt till mig, jag är gift. Så i min tanke var så här, okej, det kommer inte hända någonting nu. Hon kommer bo med sin man, punkt slut. Men det finns ändringar. Men hur är det för dig som en tredje partner där de har en familj? Alltså de är ju en familj. Sen om de har barn eller inte är det en annan sak, men de är ju en familj. Ja, jag har träffat båda två. Vi har haft så här jättebra relation innan det hände någonting med tjejen. Så du känner mannen? Ja, jag känner mannen. Jag har druckit. Vänta. Så de får resten av poddidén. Nu pratar vi om det här. Så du har tekniskt sett suttit och pratat med mannen. Haft en konversation. Har ni druckit? Vi har festat ju på nyårsafton och vi hungrade, vi hade jätteroligt och så här. Så berättar hon för sin man att ni har legat. Ja, han vet om mig. Han vet om dig som person, eftersom jag festat, eller vet om er relation. Han vet om er relation. Han så han har ett öppet förhållande. Nej, hon är så här strikt att hon, eller hon är bisexuell, så hon så här gillar killar och så här. Men just nu på våran förhållande så vi är både jag och hon, ingen man i livet. Så de har ju inte sexliv eller någonting på jättelänge.
Jag ger upp. Jag ger upp liksom hoppet för mänskligheten. Eller Plato det i alla fall. Vi kan ju lätt säga att Trine inte håller med i den här diskussionen. Nej, jag har redan tagit paus från dejtandet. Jag tycker att man borde berätta om man har varit gift innan. Men man behöver kanske inte göra det första eller andra dejten. Men ganska där i början. Alltså under 5 dejter. Så jag var ju med om det inte så länge sedan. När jag pratade med någon från Småland. Mm. Och sen kom det liksom. Men det kom liksom senare, typ några veckor tror jag minst. Och så kom det liksom. Ja, jag var varit gift innan. Alltså för mig, alltså det var en chock ändå. Det är inte en dealbreaker, så det är, man kan vänta med det. Men det är ändå liksom, det är en sån, för mig personligen är det liksom så pass liksom giftermål en väldigt, väldigt stor grej. Mm. Så jag bara... Men hon är ju inte gift idag. Nej, jag vet. Men samtidigt så är det liksom, om jag nu tänker för min framtid. Mm. För jag vill en dag liksom gifta mig. Mm. Och jag vill vara den första för den andra också. Okej. Okay. Borde man då berätta om man har barn? Ja. Ja, det tycker jag. Ja. Alltså. Tre. Vi har röstat bra. Du går vidare till Stockholm! Alltså, barn. Det påverkar relationen på ett helt annat sätt. Alltså, det blir en helt annan relation. Dynamik. Alltså, det blir inte att det är bara du och partner, men det blir en tredje part som du måste verkligen räkna med. Och sen den andra föräldern. Ja, alltså, du vet, alltså, det är ändå en hel del man måste tänka på. Ja, det finns ju inte allt med. Alltså, nej, men många gånger så är jag ju med. Och då blir det liksom, är man redo för att hoppa in i en relation? Det kanske man är. Men när man är redo att bli plastmorsa? Ja, det är just det. Det blir verkligen stor skillnad. Jag tycker man ska berätta det alltså, på riktigt ganska så snabbt. Men däremot så behöver man faktiskt inte träffa barnet tills man själv är redo. Jag tycker man bör inte träffa barnet tills alltså, minst 1-2 månader egentligen. Mm. Alltså det inte blir ytterligare än. Jag tycker man ska liksom skydda barnet. Barnet tar inga beslut i det här sitsen. Mm. Så barnet ska inte lida. Därför jag är extremt, extremt liksom noga. Eller väldigt, väldigt liksom... överbeskyddande över andras barn. Jag är inte ens mina barn, men jag tycker liksom att man ska skydda dem för att jag själv, alltså mina föräldrar gjorde slut när jag var 9-10. Mm. Och min morsa, alltså jag bodde mest bara med min mamma och hon dejtade en hel del idioter. Alltså, alltså äckliga, vidriga, konstiga, alltså alkoholister, alltså lite allt möjligt, alltså verkligen trash dudes. Och jag led väldigt, väldigt mycket på grund av det. Mm. Men jag hade inget annat val heller, för jag hatade det. Så jag och min pappa, jag hade inte någon kontakt med honom när jag var yngre. Så jag bara, jag tycker verkligen att man måste skydda barnen. Du är vuxen, du kan liksom sneak around, verkligen. Men du ska fan skydda ditt barn. Men du har ju dejtat någon som har barn. Ja. Ja, det gick åt helvete. Så ska jag inte göra om och sånt. Ja, men alltså, vet du, liksom, jag tycker det här med att liksom, göra slut med någon, det är redan jobbigt som det är. Och sen är det barn inblandat. Jag tar ju väldigt mycket hänsyn för barnen. Jag tyckte det var skitjobbigt. Mm. Alltså, inte ens liksom det att jag och hennes mamma liksom hade gjort slut. Det är redan det som var jobbigt, men jag tyckte det var ännu mycket, alltså mycket, mycket värre. Men den delen att alltså, hennes barn levde det också. För man var ju ändå del av hennes liv och man var där och man var liksom... Ja, det är liksom en person som bara... Man tycker om som bara plötsligt försvinner. Hur kändes det? Jo.